Välkomna till Båstad och finalerna i Grand Prix Swedish International Open Championships. Mellan Björn Borg till vänster, Adriano Panatta Italien till höger och Lennart Sandström heter domaren som skymtar bakom Panatta. Det är varmt idag i Båstad, varmare än det har varit på hela veckan eller kanske ännu längre. Men det är hotfulla moln som drar över här. Det har duggregnat en timme sen. Och det ser ut som det skulle kunna bli mycket regn precis när som helst. Och så blåser det lite grann, men kanske ändå inte fullt så starkt som, i varje fall inte som i förrgår och kanske heller inte som igår. Det är en i alla fall rätt så kraftig vind som vi kan ana när vi ser flaggorna. Och det blir i en vind som kanske i viss mån kommer att genera spelarna. Det är inte mot eller medvind idag, utan snarare sidvind för spelarna. Och ni ser de mörka, hotfulla molnen och ni ser Björn Borg i helvitt som idag ska möta Panatta för fjärde gången under sin karriär. För fjärde gången på grus ska jag då tillägga. Han har mött Panatta två gånger och slagit honom inomhus. Men han har aldrig besegrat Panatta på grus. Och här ser ni den 23-årige romaren Adriano Panatta som i fjol ansågs vara ungefär trea i världen på grus efter Nastase Orantes. Något sämre resultat har han i år beroende på att han spelar med stålracket eller aluminiumracket. Han var med i Rom i italienska öppna mästerskapen som Björn vann och förlorade till El Shafei, Egypten, som vann över Borg i Wimbledon. Sen i Paris i internationella franska mästerskapen som Borg också vann, det som kallas för VM på grus, så förlorade Panatta mycket överraskande till Pohlmann från Västtyskland. Efter det slutade han med den där stålracketen och gick tillbaka till träracket. Och det är den han håller i idag och som han har hållit i hela den här tävlingen. Där han har besegrat i tur och ordning Brajo från Chile med 6-3, 6-3. Det var ju tresidsmatcher i början. Krulevitz, USA med 6-4, 6-4. Leif Johansson, Södertälje, 6-2, 6-2. Och sin landsman Bertolucci med 7 igår i en 5-set. Ja, 4-set blev det 7, 6, 4, 6, 6, 1, 6, 2. Och Panatta har övertygat här. Spelat mycket fin och säker tennis. Björn Borgs väg till final har gått via Freddie McNair i USA. 6-3, 6-1. Gansaval, Argentina. 6-3, 6-3. Barazzutti, Italien. 6-4, 3-6, 6-2. Och Oni Perron, Nya Zeeland, som han besegrade igår med siffrorna 7-6, 6-4, 6-4. Och det blir en intressant, oviss final. Jag tycker det ska bli väldigt intressant och spännande att se vem som är bäst av de här två helt enkelt. Björn Borg har alltså dessa fina titlar, italienska och de franska, som är det inofficiella världsmästerskapet på grus. Och Panatta har de två dåliga insatserna där, alltså förlusten mot El Shafei i Rom och mot Pohlmann, Västtyskland i Paris. Men då spelade han alltså, prövade en ny racket, och det är den till den gamla treracketen han nu har gått tillbaka. Och med den har han besegrat Nastase, och han har också slagit Orantes, alltså de två som jag nämnde i fjol var världens två bästa spelare.
på grus. Och här är domaren jag talade om, Lennart Sandström från Stockholm. Björn Borg själv tror på en mycket jämn och lång match. Segt. Han har stor respekt för Panatta. Han har ju heller som sagt aldrig besegrat honom. De möttes för övrigt just i franska mästerskapen i fjol. Och Panatta vann, eftersom han har ju vunnit 3 gånger av 3 möten på det här underlaget. Mellan Adriano Panatta, Italien på min högra sida. Det ska bli som sagt vad spännande att se vem som är bäst. Om det går att få bevisat. Kanske precis jämspelta. Men det är också spännande och intressant att se vad man kan lista ut vad som ska kunna hända nästa vecka. De här två är ju Italiens respektive Sveriges S i landslaget. Och nästa vecka här i Båstad, fredag, lördag, söndag så går ju Davis Cup-matchen mellan Sverige och Italien. Och i semifinalen sin landsman Bertolucci 7-6, 4-6, 6-1, 6-2. Leif Johansson var ju chanslös mot Panatta. 6-2, 6-2. Utan Geist. Garzabal, Argentina 6-3, 6-3. Barasotti, Italien 6-4, 3-6, 6-2. Och i semifinalen över Oneparon, Nya Zeeland med 7-6, 6-4, 6-4. Panatta har en bra första serv. Han servar bäst av alla italienarna. Han är för övrigt den näst bästa spelare Italien någonsin fått fram. Peter Angeli kanske ni några minns. För 10 år sedan och 15 år sedan var ju tal världens bästa grusspelare. Och Panatta är den stora stjärnan efter honom. Björn Borg gjorde en fin match igår. Han har spelat lite ganska dålig kan man väl säga här i veckan, under veckan. Men igår var han bra mot Arne Perron. Riktigt bra. Perron spelade utmärkt, men fick ändå inte ett set med. Då börjar matchen. Bästa 5 set som sagt. Björn Borg servar. Femton lika. Dubbelfel, 15-30. Netserve.
Trevligt spel. Och en fin snärtig tvåhandsbäckan. 40-30. Och game. Första gamet till Björn Borg. Jag blir Folke. Jag vet inte, har du sett någon av de här tidigare matcherna mellan de här två? Nej, det har jag inte gjort, men jag pratade med Björn om det och det har varit så att Panatta har tagit honom från nätposition. Och vi vet ju att Björn tidigare inte var så bra med passerslag som han har blivit sista året. Och det är väl där som striden kommer att stå idag, om hans passerslag går när Panatta kommer fram till nät. Ja, det står alltså 3-0 till Panatta på grus, men det är nästan ett helt år sedan de möttes. Ja. Där går Panatta på nät. Och där kommer just ett passerslag av högsta kvalitet. En liten nät. Lyftning på förhandssidan 0-15. Bra serv. Mycket bra. 15, lika. Snabba bägge två, va? Trettio-femton. Fyrtio-femton. Fin foran cross och game. Panatta. Ett lika. Ställningen i första set, 1-1. Ute. 15 lika. 15 lika. Så
elegant, säker stoppboll med bra underskurs av bollen. Nästan inte hade någon studs alls där. 15:30. Fett är lika. Rätt in, lika. En bra längd på fåran i spelöppningen. 40-30. 40-30. Lika. 40, lika. Fett. Ute, Fördelborg. Fint spel. Fin lobb från Björn. Och bra returer från Panatta. Game, Borg som leder första set med 2-1 mot 1. Jag vet inte, har Björn spelat så här bra så här tidigt i någon match tidigare? Jag tror knappast. Nej, han har börjat mycket trevande. Och som vi ser så sätter han in stötarna oftast ner på Panattas forehandsida. Därför att det är ganska slafsigt slagen får han. Mycket med handleden som han tydligen har svårt att styra. Kan få riktiga snärtar ibland. Men det är en stor felprocent också. Däremot på hans backhandsida så slicear han hårt. Skär slagen och det blir låga bollar. Och det är det slaget han anfaller på. Så att... Här är bordtennislandslaget. Jag ser Ingmar Wikström längst till vänster och jag ser Stellan Bengtsson längst till höger. Och bakom honom Kjell Johansson. Just det, Kjell Johansson och journalister, kollega Fredrik Belfra från Sveriges Radio i Göteborg såg jag där också. Och Panatta servar 15-0. 15-0. Fel. Härligt spel. Sista lobben, volleyn var i längsta laget men den tog precis i krysset. 40-15 Panatta.
Björn såg att Panetta gick på nät och prövade en vinklad backhand cross och lyckades med den. Det är 40-30. Det är bra gjort. Lätt och lekande. Långt utanför boys. Räckvidd eller aktionsradio. Det är 2-2 nu i första set. Och game. Björn Borg leder med 3-2 i första set. Har servat väldigt fint i det här gamet. Ja, framförallt hans andra serve har varit lite extra spin på, så att han har haft svårt att styra. Han går på bollen så han flyger ut. Det beror på att det är en extra spin på Björn serve. Så kan det vara lite svårt med de här kastvindarna också som kommer. Det blåser till då och då. Det är mera sidvind idag. Det är mycket folk. 5000, det räcker inte. Det är mer än 5000. Panetta servar 2-3. 15-0. 15-0. Den där är väldigt säker. Ja, säkert när Björn får korta bollar som studsar vid servlinjen. Då är han fram och klipper till en cross där. Då behövs det inte hårt heller. Forty, thirty.
bollar. Panett, sir. Igen med en sån där vinklad fåra, men inte tillräckligt vinklad. Björn han upp den och kunde vinkla tillbaka. Väldigt fint. Det är 40 lika. Åh, så elegant och stark. Mitt killerinstinkt. Och fördel, Borg. Det är första gången som någon av spelarna har en chans att ta den andra serv. Lika. Men hade Björn hunnit om den hade studsat rätt? Det var fel studs, ja. Det var en väldigt fin serv från Panetta. Så då, Panetta slajsade med sin backhand och det blev ju inte mycket till studs. Men Björn fick under hela kroppen och så en rak tvåhandsbackhand och han fördel för andra gången. Den går ut och Björn tar Panettas serve. Matchens första break. Ja, det är 4-2 i första set. Borg som leder första set med 4 game mot 2. Gick ut 0-15. 0-15. Ja då. Lobbar bra. Med tvåhandsfattningen. Ja, han lobbar säkrare från den här sidan numera än från tvåhandssidan. Den var ute, det är 30-15. 30-15. Rätt lika. Rätt lika. Rätt 40. Rätt. Och har Panetta en möjlighet här att bryta tillbaka. Det är lika. Björn rusade på nät och gjorde poäng. Veckan var lika. Och där gick Panetta på Björns skruv i andra serven. Och Björn har fördel. Fit.
Lika. Lika. Fel första serv. Mycket fint att han har. Och han har fördel för andra gången. Där kommer den raka bäcken. Lika. Lika. Fördel för Panatta för tredje gången i Björn Sörv. Björn släpper den förbi sig och den dimper ner gott och väl 2-3 decimeter innanför baslinjen. En felbedömning av Borg ger Panatta gamet, alltså han bröt tillbaka. Borg leder 4-3. Fint spel. Och publiken trivs väldigt bra. Det är varmt som sagt, men lite blåsigt. De där regnmolnen har gått förbi, tror jag. Det är halvklart nu. Men ni ser att det blåser. Men inte så där kraftigt nere i på centerkorten förstås, som är ganska väl skyddad från de värsta vindarna. Inga segelbåtar idag. Nu servar Panatta. 3-4, första set. För lång. 15-0. 15-0. Vilket slag! Och vad fint han placerar sig att ta smashen. Han nästan får kända att den skulle komma i backhandshörnan. Ja, han genomskådade på natten. 15 lika. Ja, han hann fram till den. För det var ju nästintill perfekt lagt stoppboll från på natten. 15-30. Trettio lika.
Och Panatta missar, Björn han fram igen. Vem är snabbare än han? Enastas är snabbare. Jag börjar. Snabbare är han inte, möjligen lika snabb. Borg vinner gamet. Tar Panatta serve för andra gången i följd. Leder med 5-3. Första set. Jag vädjar till publiken att vänta med bifallsyttringar till dess att bollen är färdigspelad. Tack. Och Björn Borg servar med ställningen 5-3. Noll femton. Där kom den där snea. Fint att få den detta. När Björns bollar blir lite för korta så tar Panatta fram den där. En specialare. 0-30. Så kan då Panatta byta tillbaka igen. Han har tre möjligheter nu. Känsla av fin blick. Uppsamma slutet. En slags yxa. 30-40. Slicear ut och det är 40 lika. 40 lika. Oh! Prata om att Björn ska ta risken. Och Borg har sett boll. Gått off från 0-40 till fördel. Och vi tittar bort Panatta som var nästan övertygad om att nu kommer det rakt backa, men nix. Här ser vi sista bollen i, näst sista bollen är det, när Borg lägger undan så fint. Med enhandsbackan. Med enhandsbackan. Var han tvungen att ta till för att nå bollen. Panatta går strax på nät och då kommer en svår lob som Panatta når med ryggen mot nätet. Titta där, det är bra gjort. Och då kommer Borg med sin enhandsbackan. Halvslajsad, undanlagd där. Ja.
Det blev 6-3. Mycket fint. Sätt det här överhuvudtaget. Andra set, Panatta server. Ute. Panatta servar med nya bollar men öppnar väldigt försiktigt. Kanske han ska pröva en ny taktik. 0-15. Och skär ut i korridoren 0-30. Bästa Panatta som får spela med ryggen mot nätet mest hela tiden. Men vinner poängen här, 15-40. Netsö. Och den här fåran som Panatta visade sist kommer oftast fram när Björn kommer fram till nät. Han har svårt att slå en hård, rak fåran, utan det blir en sving med handleden, så blir det en kross som Björn lätt kan ta. Ja just det, han når den när han är framme vid nät. Ja, han vet när, att 9 bollar av 10 kommer kross, han ställer in sig bara. Jag funderar väl lite grann över hur det var senast. Jag har ju dock slagit honom alla gånger på grus. Men, så tänker han, jag blir ju placerad när jag går på nät. Blev jag inte förra året. Det är väl sådana funderingar han har nu, tror jag. Han har ju spelat bra, men ändå mycket bra. Men ändå förlorat 6-3 och tappat sin serv i första gamet här nu, andra set. Björn servar. Femton noll.
Och så skär han ut bollen. Han har gjort det gång på gång. Han vill ha en så kraftig skruv som möjligt och så snett som möjligt för att vinna poängen vid näpsen. Det är 40-0. Dubbelfel. Björns andra. Panatta har inte gjort något. 40-15. Den andra serven har han besvär med. Det är 2-0 nu. Och Panatta går fram för att byta racket. Antagligen vill han ha en något mjukare racket. Ja, det tror jag också. Den verkade helt nystängare än förra racket. Ja. 0-2. Panatta servar. Där borde han ha hunnit fram på något. Nästan lite loj där. Han går och funderar på saker här. Ja, jag tror han går och funderar på hur han kunde släppa 0-40. Första gamet. När Björn hade 0-40 sin serve i 5-3. Ja, där också, ja, ja. Visst. Och när han funderar på detta så gör han sitt första dubbelfel. Ligger nära till hans. 0-40. Den är inne. Och han vinner gamet blankt. Och den sista gamen här har han tappat två bollar. Det är ett dubbelfel och en enkel boll i nät från Björn. Det är allt som Panatta fått med sista i det här setet. Kolossalt övertygande spel från Björn Borg. Ja, han har ju försökt att pressa Björn på sin på Björns forehandsida tag här nu i andra sätt. Istället för att gå fram på backhand. Och han vet inte var bollen kommer, så han, trots att han är ganska bra passerad, tycker jag han blir lätt passerad där. Ja. Men det är som vi har suttit och väntat på det här, att spelarna borde ju börja anfalla mer på Björns forehand. Ja, vi talade om det igår, att de envisas med att spela på hans backhand hela tiden. Där är han ju. Han blir automatiskt bättre där. Ja, och den är så maskerad också. Ja. Man vet inte om den kommer rak eller kross. Sen när de slår på hans forehand nu, när de pressar honom där, så Björn vågar ju verkligen klippa till det. Ja. Han klipper till mycket hårdare just när han blir pressad och den andra kommer fram till nät. Det slaget använder han sällan vid baslinjespel. 3-0, Björn Borg server. Den gick ut 15-0.
Norr. Och den går ut. 30-15 tittar på Björn Borg när han slår sin backhand. Hur han, om det blir låga bollar så doppar han nästan vänster knä i marken. Och så knixar han till med vänster knät och får nästan alltid över bollen hur låg den är. 40-15. Server. Först hård första serve, men serveturen var ju utmärkt från Borg. Som fintar bort italienaren där och det är 0-40. 2-0. Han tar det här gamet blankt i Panattas serve. Han har tagit Panattas serve 3 gånger i detta set. 3 gånger följd och leder med 5-0. Och tappat 3 bollar det här setet. 3 bollar och har 1, 2, 3, 4, 5 vunnit 20. Ja. Han kämpar väl och är en sympatisk person. Här är han. Borg server. Kommer en sån där... Ja, det som vi ser, han jobbar mycket säkrare under tiden på backhandsidan. Ja, oh ja, och den är så maskerad så att... Spelarna är tvungna att gå fram långt fram till nät för att täcka upp eventuell crossbackhand. Och sen kommer den här sista skjutset en meter över racketbladet. Grevskopan. Ja. Femton
15 lika. 15 lika. Ute 15:40. 15:40. Med smashen i våran sida. Behövdes inte. Det var ett utmärkt spel. Fin rally. Donata blev allt mer pressad efter varje boll. Det är lika. Den tog på linjen. Ett service och set boll. Ja, 6-0. Jag trodde på att jag skulle få trösset här. Han ledde Tröskel 15-40. Men nej. Andra set, Borg 6-0. 6-3, 6-0 för Björn Borg. Och nu börjar Panatta serva i det tredje. Ute 0:40. Panatta börjar svikta riktigt ordentligt, ser nästan grogg ut. Vill kasta in handduken kanske. Ni förstår själva hur det känns. Spela så pass bra, mycket bra i början och inte vinna de här svåra bollarna. Vi ser den här bollen nu, där Panatta är på väg att vinna den ett par gånger. Borg leder tredje set med 1-0 och har vunnit i våra två första setter.
Där till exempel tror han nästan att han har vunnit bollen. Då kommer det här. Ja, det måste vara hopplöst att spela mot Björn just nu, för allting går ju. Mm. Han lyckas med 100% på allt vad han gör. Om det nu blir, kan man ju fundera över om det här är bra, om det blir storstryk här för Panatta. De ska ju mötas i en betydligt viktigare match i Davis Cup nästa vecka. Är det bra det här? Jo, jag tror det. Ja, de måste få en oerhörd respekt för Björn. Skräck kanske, ja. Som många ju har. Jag tror det är sällan jag hört sådana varma applåder för en motståndare till en svensk i finalen. Nej. Jag tycker synd om det. Ja. Jag ser att han spelar bra. Och vill. Så helt. Trettio noll. Trettio femton. Allting, även denna toppade på hans lab. 40-15. Ja. Nästan i panik på hans spelare där borta. Den är Panatta som brukar hinna upp allting utan ansträngning. Jaha, det var 10 raka game där. Ja. Femton lika. Trettio femton. Ungefär som man känner Panatta, hur kan du missa en sån? Ja, just det. Konstigt att den gick ut. Den är ute. 30 lika. Thirty.
Ja. Lång fin backhand från italienaren. Och det är lika. Fördel på Napa, som måste spela särskilt svårt för att komma åt en poäng. Lika. Ute, fördel Borg. Och game. 11 raka game. 3-0. Skulle han skära ner och göra lite extra fin poäng där istället för en rak smash. Och då blev det 0-40. Nej. Nej, den är på linjen. Och första gamet på mycket länge för Panatta. Som i varje fall måste trivas med publiken, men inte med sin motståndare. Den var ute. 30. Ja då. 0.
dubbelfel, det var Panattas andra bara. Fyrtio femton. Dubbelfel igen, 40-30. Gen för Panatta. Ja, vi talar om hur Björn kan spela. Vi vet att han i de italienska mästerskapen i Rom, som är en mycket större tävling än den här, med hela världseliten på plats, där vann Björn finalen med Nastasi i tre raka set. Har han inte Percy Rosberg bakom sig, det behövs inte... Nej, han håller själv på att spela. Ja, han är uppe i final, ja, i... Far och son. Far och son, dubbel. Efter 11 förlustgame har i alla fall nu Panatta tagit 2 i följd. Nu ska Björn Borg serva. Ställningen är 2-0 i set och 3-2 i det tredje. Nya bollar. Och så grävskopan och det är 30-0. Allting ska gå. Panatta som sprang över hela banan och han upp bollen och fick iväg en rak fåren. Men nog var Björn där. Och bröt bollbanan med en slags stoppboll på volley. Det är 2-4. Undrar om Panatta var med om maken. Nej, för han spelar ingen dålig tennis.
30 lika. 30 lika. Ute. 30-40. Lika. Och fördel för Panatta. Och gem. Borg leder 4-3. Med hotfulla molnen som försvann för en och en halv timme sedan. De har kommit tillbaka. Om det är samma moln vet jag inte, men nu är det så där hotfullt över Båstad igen. Det kan ju bli ett kolossalt oväder om vi har hotfullt. Och vinden friskar i, men inte lika stark som igår tror jag. Men det kan ju som sagt bara dra ihop sig här riktigt ordentligt. Inte en båt, inte en havsmås ens på Holmsbotten. Jo, en båt som kapsejser där, inte TV-publiken. Då ska Borg serva 2-0 i set och 4-3 i det tredje. Extra styrningen med handleden i sista stunden är effektiv. Ja, det blir en extra skruv på bollen också. Sen dyker ner bakom nät. Men jag tycker nog att Panatta bör veta om att den här Björns fåran kommer ofta kross där nu. Tänk vad han gör bort honom under lyftningen. Grevskogsjobben. 30-0. Det är verkligen effektivt att ha en sån bra lobb där, för att spelarna vågar inte gå fram till nätet som de ska göra. Nej, de tvekar. En inne. 35-15. Ute. 40-15. Netser. Inne den också. Game 5-3. Speciellt på de här banorna är lobben effektiv därför att de är ganska hala. Så man får, när man är på väg fram och kommer en lobb mot den, så är det svårt att vända. Så har han lite extra tid att springa tillbaka.
ute i alla fall. Det tyckte inte Borg om det domslutet. Var han säker på att de var inne? Vi ser här. Där kommer den. Och den... Den är på linjen. Den är ju på linjen. Men Panatta har fått poängen. 15-0. Again for Panatta. Vinner, ja, oavsett om han vinner den här finalen eller inte, så går han upp i ledningen i Grand Prix poäng förbi Stan Smith. Nastase på tredje plats. Corners på fjärde. Betyder att Borg nästan är säker att bli bland de åtta bästa för den där stora finalen. Ja, det är ganska många tävlingar kvar. Hela Amerikasöketen i höst. Plus Forest Hills, plus inomhusturneringarna här i Europa. Det är många pengar att spela om, men jag tror att med den här grunden han har lagt med italienska och franska mästerskapen så är det med 90% säkert han är med bland de åtta bästa. Som spelar final i Australien i andra veckan i december. Björn Borg servar 5-4. Femton fyrtio. Borg blev irriterad på fotograferna som tog reste på sig, kanske gjorde gester just när han skulle... Han var framme i Veneta och skulle göra den här korta lobben. Volyn. 30-40. Game för Panatta. Och nu är det 5-5. Och det betyder alltså Panatta har fått kontakt efter att lägga under med 3-0. 3-0 och 2 break. Femton noll.
30, 0. Hjälp! Trettio femton. Så det är lika. Gång på gång. 30-40. Fördel alltså för Björn. Ställningen 5-5 på natta serv. Och igen. Björn bröt alltså omedelbart tillbaka där. Han har tagit ledningen med 6-5. 6-3, 6-0. Och nu 6-5 och egen serv. De ska mötas i dubbelfinal också. Björn med Ove Bengtsson. Panatta med Bertolucci. Femton noll. Och Borg har 3 matchbollar. Fortfarande en matchboll. Och lika. Panatta har räddat 3 matchbollar.
har nu fördel. Och vinner gamet. 6 lika. Det är tiebreak. Panatta servar först en gång och sen servar de 2 gånger var. Först till 7 poäng. Och Panatta, hur var det? Var servar 1-0. Den var ute. Och Björn servar. Vi ska se bollen här nu. Kan vi se om den... Jo, den är ute. Det var ju skönt det. Rätt dömt. Och 1-0. Ute. 1 lika. Där tar Panatta Boys serve 2 gånger. Har ett bra utgångsläge här. Leder med 2-1 och servar själv 2 gånger i följd. Och 4-1. 1-4. På 4, sidbyte. Det är alltså tiebreak. Det står 6 lika i det här setet. Och så är det då ett avgörande game. Tiebreak. Först till 7. Och det är 2-4. Björn ska serva en gång till. Och 6-2. Och Panatta har sett bollar. 6-2.
Game och set för Panatta. 7-6. Jaha, där var alltså Panatta ytterst nära att bli totalt utklassad. Det var 2-0 i set och det var 11 raka game. Nu har han räddat ansiktet och nu kan det också bli farligt, för tennis är ett sådant spel. Att det kan vända sig, men det är fortfarande Björn Borg som dominerar. Jag tror att Percy behövs där nu. Han dök just ner bakom Björn. Ja, nu sitter han där. Och det blir ingen paus, utan det är fortfarande sån här en minuts paus. Det handlar om vid sidbytena. Det är Davis Cup, så har man rätt till 10 minuter. 10 minuters paus. Efter 3 spelade set. Fjärde set börjar med Björn Borg. Ja, han inleder med grevskop i lobben och gör poäng. 15-0. Det har ju plötsligt blivit ett nytt specialvapen. Han kanske inte ville vinna 3 set. Han har ju tippat själv att han ska vinna i 5. Ja, han hade tippat 3-2 till sig själv. Service. 30-15. 30-15. Men vi såg ju att han ville vinna med 3-0 verkligen. Jo. 30 lika. 30 lika.40 lika. Fördel Borg. Första gamet till Björn, lite ur gängorna efter 1,5 timmes drömtennis. Borg leder fjärde set. 6-3, 6-0, 6-7. Det är alltid viktigt så här i att komma igång efter sån här förlust som man hade. Ha 3 matchbollar och se segern snabbt försvinna. Så om man har tänkt länge på det där. Och så de 2-3 första gamen är väldigt viktigt i sånt här fjärde set nu. Den kunde han dra därifrån också, men inte så ofta där bort ifrån baslinjen. 30-0. Fett.
30-15. 30-15. Serven går bra för Panatta. 40-30. 40-30. 1 lika. Ställningen i fjärde set 1 lika. Gör det i seten 2. Ute 15-0. 15-0. Trettio noll. Fyrtio noll. Ingen racket och ingen borg. Och 40-15. 15. Någon som har färg-tv kan det se ganska otäckt ut. Men det är inte blod ens. Men det är röd stup. Där ligger han. Och har ju ingen chans när racketen ligger ute i korridoren. Det gjorde han bra. Gameborg som leder med 2-1 i fjärde set. Och solen skiner. Man kan undra var solen kommer ifrån, för det är ju bara moln överallt. Ja, där ser jag en liten blåbyxa. Sånt här väder ska ha nästa vecka helst. Italienarna vill ju ha mycket varmt, kan jag förmoda. Det här är ju mera nordisk sommar. Det är nya bollar Panatta nu servar med när han ligger under.
1-2. Femton fyrtio. Trettio fyrtio. Fel, serve. Van grov miss. Björn leder, fördel för tredje gången. Sen ett servicefält. Och lika. Fördel för Björn för fjärde gången. Titta så snyggt. Och detta har vi fjärde setets första break. Björn Borg leder med 3-1 och ska serva. Björn Borg ställer i fjärde set 3-1. Borg leder. Leder setet med 2-1. Lugnt spelat. Ja. Springer på allt som rör sig, Björn. Ja, det är det som har gjort dem så snabb. Många spelare säger att den här bollen går inte att ta, så lägger de av. Men Björn har sprungit på allting som man kan tro att han når. Och även de som man inte tror heller. Och så har han blivit snabb på det sättet. Han var ganska långsam när han var en 14-15 år. Fint. Ja, det är så man ska träna också.
Det ser man sällan, tycker jag. Ja. 45 ton. 15. –40-30. Hans femte dubbelfel. Panatta gjort tre. Och game. Han svår bort för Panatta, han fick den precis framför fötterna, han är inte undan med kroppen. 4-1 i fjärde. Här kan man tro att de plockat ner siffrorna för Björn redan har vunnit, men det är blåsten som tar siffrorna här rätt högt upp i ett torn där det blåser friskt. 6-3, 6-0, 6-7. Och här är Lennart Berlin. Och med ryggen mot kameran Peter Wallenberg. Och längst bort är Erik Ekstergren, Bordtennisförbundets ordförande, som är gäst här. Och hela bordtennislandslaget är också här, men inte som gäster, utan som intresserade åskådare. Panatta ska serva vid ställningen 1-4 i fjärde set. För lång lobb. 0-30. 15-30. Ja, vinden som tog den där bollen. Det är egentligen anmärkningsvärt att Borg har kunnat lobba så väldigt bra i den här blåsten. Rätt lika. Fin serve. Och game. Game Panatta. Var det det fjärde set? 4-2. Med det setet 2-1. 4-2. För Björn Borg som servar. Retinol.
40-0. Ja, den fick jag för mig var fel, men ja, den är fel. Det var den också. Och game. 5-2 för Borg. Ledning 2-1 i set. Det är alltid farligt att tappa en ledning, särskilt när man dominerar en match som Björn Borg har gjort. Men det fanns ju ändå ingen tendens att matchen skulle svänga. Jag vågar säga det nu. Nej, det skulle komma till början på det här sättet. I så fall. Att Panatta hade fått en 3-0-ledning eller någonting. Men Björn hängde i fint i början. Och så han byggt vidare på det. Ja, vi vet att han ledde med 2-0. Och hade matchboll i det tredje. Tre stycken vid ställningen 6-5. Vid ställningen 6-5, ja. Ja, 40-0 till och med. Ja. Panatta servar 2-5. 15-0. Fyrtio noll. Och game. Borg leder 5-3. Vi ska serva. Femton lika. Vad bra det. 15-30. Första serven går ofta i nät nu. Femton fyrtio.
De var ute. 30-40. 30-40. Svårblåst. Mycket svårbemästrad. De var ute. 40 lika. 40 lika. Och där står Borg förbi Panetta och har matchboll. På fjärde gången. Inte första gången i det här sättet. Fördel Borg. Och där vinner han och kastar racketen högt upp i luften. I glädjen han tyckte väl att det får inte gå längre än så här nu. Det skulle ju varit 3-0. Det blev 3-1 och en säker seger efter, som vi har konstaterat tidigare, drömtennis i 1,5 timme. Matchen varade i 2. 6-3. 6-0, 6-7, 6-5 står det där. Det ska alltså vara 6-3. 6-0, 6-7, 6-3. Jaha, vi får väl då kanske en intervju. Ja, jag tror inte det, därför att det blir prisutdelning först direkt. Så får vi en intervju förhoppningsvis med båda finalisterna. I varje fall med segraren. Men först så tar Mats Hasselqvist över här. Sen efter prisutdelningen och eventuella intervjuer så följer en herrdubbel, som jag tidigare sa, där det kanske kan bli rätt kul spel, lite avslappnat och roligt. Eftersom bägge finalisterna från Helsingel är med där, så kan man räkna med att de kommer att skoja och nojsa lite. Men det är ganska mycket prispengar även i dubbeln. Ja, det är det förstås. Det kanske vi, jag har inte tagit reda på mycket är det. Jo, det är 10 000 till segern. Oj då. 5 000 till varje spelare. Men det är ju småpotatis mot singeln. 35 000 till Björn Borg. Ja, men en sån som Ove som har spelat dåligt i singeln. Det känns skönt. Då måste Björn spela för Ove Bengtsson. Ja. Mats Hasselqvist tar då över. Varsågod. Vandringspris uppsatt 1954 av konsul John Hjelme Lundberg. Första pris segrar alltså Björn Borg, Sverige. Andra pris, Adriano Panatta, Italien. Björn Borg fick 35 000 kronor för sin seger, Panatta fick 20 000. Och tredjepristagare Paolo Bertolucci, Italien, och Onni Perrin, Nya Zeeland. Paolo Bertolucci. Jag är lite gladare.
Herren har åkt till Nya Zeeland, men Bertolucci ska spela dubbel med Panatta mot Borg och Bengtsson om ungefär 25 minuter. Och i mellantiden kommer vi att förrätta prisutdelning för de övriga klasserna i Båstad-turneringen om några minuter. Låt oss på sedvanligt sätt hylla pristagarna med ett kraftigt fyrfaldigt leve. Och i det kanske också än en gång ge uttryck för vår uppskattning av en lysande finalmatch som båda finalisterna presterade. Leve pristagarna! De leve! Hurra! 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 Grattis Björn till segern och 35 000 kronor. Har du nu satt dig i respekt för Panatta så han får lika mycket stryk nästa vecka? Ja, det är nästan viktigare att slå nästa vecka. Det vore roligare om jag kunde vinna då också. Bara för att det vore roligt om man kunde slå Italien och gå vidare till finalen. Gick det inte nästan väl lätt idag om man undantar tredje set? Jo, det gjorde jag. Det är klart min bästa match i Sverige idag. Och sen blev man ju lite chockad i tredje set. Man hade 40-0 och helt plötsligt gjorde han 3-4 bra bollar och sen tog han tredje set och sen kunde allt hända. Jag bara höll du på med de där matchbollarna. Vill du ha matchträning eftersom du letar någon fot? Nej, verkligen inte. Jag såg som vanligt och han slog tre dödande returer direkt. Så jag tror han hade lite tur också, men det var bra retur så jag hade ingen chans att ta dem. Är det inte svårt att serva när det är sån här blåst? Jo, det är otroligt svårt att spela överhuvudtaget. Förhållandena är svåra och sen har ena sidan det blåser kraftigt och man är rädd att slå till bollen för att den blåser ut lätt. Är det lättare att serva i motvind eller i medvind? Nej, jag tycker det är lättare att serva i medvind. Bara för att då behöver man inte ta i så hårt. Då räcker det att slå över en lös vanlig serv och det blir ändå fart på. Men i motvinden så får man ta i så otroligt hårt och det är lätt att man slår dubbelfel. Du visade att du har humör också. Du var lite småirriterad i tredje set. Ja, jag är rätt att bli arg också ibland. Och ibland så tänder det lite till för mig också. Men det tror jag bara är bra. Ibland ska man ha lite humör också. Jag måste ställa en fråga som inte handlar om tennis. Det är många som har sagt till mig. Varför frågar du inte Björn Borg varför han kallas internt i laget för burken? Varför kallas det för det? Fråga Lavan Berlin här. Han sitter här på första bänken. Är det han som hittar på det? Ja, det är han som hittar på det, tror jag. Ja, men du vet varför då? Nej, det vet jag inte. Ja, vi ska ta honom vid tillfälle. Är du mycket trött? Du ska spela dubbel säkert. Ja, lite trött. Jag tar i alla fall på koncentrationen fysiskt. Och nu får du vila en 20 minuter. Vad tänker du göra då? Duscha? Duscha och ta det lugnt och äta någonting. Då ska du inte behöva stå här längre. Grattis en gång till. Tack så mycket.